Jag ska ge exempel på två rätta linjer som går genom punkten minus två, fyra. och Det första jag gör det är att jag tar och ritar ett koordinatsystem. Och när jag har ritat ett koordinatsystem så sätter jag ut axlarna, en y-axel där och en x-axel där och sen markerar jag punkten. Och Den var 2.4 och 2 är då x-värdet. x-värdet står alltid först och sen är y-värdet. Så minus 2 och så sen upp till 4. Då är jag i den punkten där. Och Sen ska jag hitta två stycken räta linjer. Och Räta linjer de är skrivna på y är lika med kx plus m form. Och Det enklaste, absolut enklaste sättet att rita en sån här linje det är att tänka en horisontell linje som går igenom den här punkten minus 2,4. Den, den har en lutning som är noll. Så den lutar inte uppåt och den lutar inte neråt. Den har en lutning men den är noll. Så k värdet är noll. Och sedan så ser jag att m värdet är lika med fyra. Så rät linje är då y är lika med fyra. Det är ju en rätlinje som ser ut på det sättet. Sen kan jag tänka mig att jag har en rätlinje som lutar neråt. Och då kan jag börja. Jag börjar i den här minus två, fyra. Så. Och så tänker jag mig om jag går ett steg i x-led så minskar värdet på y-led ett steg. Ett led i x minskar y med ett. steg så. Ett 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 steg så. Och då kan jag rita den här linjen. Sådär. Så. Där. så. Och då ser jag här då att k värdet var minus ett. Jag minskade ju ett steg när jag förflyttade mig ett steg till höger i x-led. Så när jag går från den punkten till skärningspunkten med y-axeln så har ju y-värdet minskat två steg. Så m-värdet är lika med två. Så rät linje blir då y är lika med minus minus 1 gånger x så det blir minus x och så sen m värdet plus 2 så där har jag min andra linje. Jag kan ju göra likadant åt andra hållet att när jag förflyttar med ett steg så ökar jag Men, öka med en ökar med en ökar med en ökar med en då får jag en rät linje som ser ut sådär den där har k värdet lika med plus ett och m värdet lika med 6. Sådär. Så då får jag y är lika med x plus 6 som rät linje. Nu har jag redan angett tre stycken rätta linjer. Jag behövde ju bara ange två. Men jag tänker faktiskt ange ytterligare en. Och då tänker jag mig så här att den här lutningen. Om man inte nu vill ha en negativ lutning på en linje så kan man ju tänka sig att ha en positiv lutning. Och då tänker jag så här. Okej, okay, om jag går ett steg i x-led så ökar y-värdet med 2. Ett steg. Så ökar det med två och då får jag en rät linje som ser ut sådär. Någonting. Så. Och då har jag ett m-värde som är lika med åtta och k-värdet lika med två. Så min räta linje blir då 2 x plus åtta. Sådär. Då har jag gjort ytterligare en rät linje Så där. Och jag kan ju naturligtvis sitta på fler varianter. Det finns oändligt många svar till just den här uppgiften.